Ta det med ro. Hej Ron. Hej. Åh, duktig. Fant inte något. Åh, kosis här, ha? Kosis du där? Ja! Tack för det gör du. Nej, inte den med igen. Kom, kom! Ja. Hej. Nu är de bort igen. Ta dem då. Oops. Okej då. Kom. Ah, så flink. Nej, okej då.